Hej kära ni och hjärtligt välkomna till den här modulen. Idag ska vi ha fokus på 3D-teknik i Unity-kursen och det vi ska syssla med idag är att vi ska, vi börjar med att bygga en liten enkel scen och på den här scenen så ska vi ställa några burkar på en hylla. Grejen med dagen är att vi ska kanske framförallt använda två stycken tekniker. Dels ska vi lära oss vad en ray är. Vi tänker oss att vi har vårt spelarobjekt och spelarobjektet ska kunna skjuta ner burkarna ifrån den här hyllan som de står på. För att göra det där i en 3D-värld så skapar vi en så kallad ray. Den här ray som vi skapar, den här strålen som vi skapar, är en punkt som har en utgångspunkt och den har en målpunkt. Och det vi gör är att vi låter den här strålen, den här rayen, utgå ifrån kamerans center och fortsätta rakt fram. Och så kommer den att träffa någon viss punkt. Och den punkten som vi träffar, den kan vi få lite information om. Vi bygger sen vidare lite grann på det där och vi gör som så att vi tar och skapar en linje mellan de här två punkterna också så att vi ser att vi skjuter liksom en laserstråle på målet som vi vill träffa. Sen fortsätter vi och får burkarna som vi skjuter ner, vi får burkarna att rotera och skjuta tillbaka på oss. Läskigt, men så illa är det. Efter det där är klart så inser vi att burkar är lite tråkiga så vi tar och startar igång Blender och i Blender använder vi en liten kombination av Extrude och Scale för att göra ett lite coolare kanonrör så att säga och så låter vi det här kanonröret skjuta tillbaka på oss. Så tar vi det där och öppnar en ny värld i Unity. Vi öppnar en ny 3D-värld som jag har förberett. Med skybox och sånt där. Vi tar och öppnar den här 3D-världen. Terrain Starter tror jag kallar den. Vi öppnar den 3D-världen. Drar in vår kanon i den här 3D-världen. Och gör ungefär samma sak där. Låter kanonerna skjuta på oss. Och vi kan skjuta ner kanonerna om vi så önskar. När kanonerna träffar oss så slutar vi dagen med att ha så mycket hälsa. Och varje gång kanonen träffar oss så tar kanonen lite hälsa ifrån oss. Så, fokus 3D idag och vi börjar med att skjuta ner burkar från en hylla och avrunda med att skjuta ner kanoner i en 3D-värld. Men som sagt, vi börjar med att skjuta ner burkar. Tack för mig!